Hej hej! Nu ska vi prata om substantiv. Det här är en introduktion till substantiv. Vad är egentligen substantiv? Substantiv är till exempel saker, människor och djur, namn och växter. Här har vi lite olika saker. Till exempel en kaffekopp, ett tuggummi, en nyckel och en bil. Vi har en matta och en sko, en stol, ett gem, en perm, en badleksak, en tärning, en penna och en bok. Substantiv är också människor och djur, till exempel en kvinna, en man, en familj, ett barn, en bebis. Det är också djur, som till exempel häst och elefant, snigel och fjäril. Substantiv är också namn. Till exempel Marie, Eva, Fredrik och Karl. Eller företag. Till exempel IKEA, Volvo, Nordea och H&M. Eller växter. Nu har vi tittat på några olika substantiv. Och framför varje substantiv så har jag sagt och skrivit en eller ett. Ska man säga en eller ett? Till exempel en matta, en kvinna, en man, en familj, men ett barn, ett tuggummi. Ska det vara en eller ett framför? Det finns faktiskt inte så många regler. Du måste träna, träna, träna. Men cirka 75-80% av alla ord är en ord, så många ord är en ord. Människor och djur är ofta en ord. Till exempel en man, en kvinna, en flicka, en pojke. Men ett barn. Träna, träna, träna.